We're waiting for fourth position. It's a bit of a nasty. She's fourth from Ukraine together with Warszawska. And och givetvis är det storstjärna. Nej, det är Zink. Zink är det som är tvåa. Och här kommer Van der Poel som vi har pratat upp lite grann. Den killen som åker på väg mot backen och Julien Absalon. Som är på väg tillbaka till de höga höjderna i Huskvarna. Så där fransen, Julien Absalon! Medaille d'argent, Fabien Guida! I'm really happy to keep this jersey. It's a nice victory. Really happy because I was a little bit disappointed after my flat tire in Cairns in Australia. So that's my first big victory of the season. It was super hard, but of course I'm super happy. Good race, no problems, good crowd. Woo-hoo. Yes, sir.